Varmt välkomna ska ni vara till ett nytt program av Studio 1921. Och tillsammans här med mig så har jag nygamla AIK-tränaren Anders Hultin. Välkommen. Tackar, tackar. Hur är läget? Ja, det är bra tycker jag. Det är väl som det brukar vara vid den här tiden inför seriepremiär och sådär. Lite fundersam och samtidigt så ska det bli kul att komma igång. Känner du igen det här på Ritok? Ja, det är lika rörigt som det brukar vara med alla byggnationer. Nej, men jag känner igen mig såklart. Så länge sedan är ju inte jag försvann härifrån. Och den miljön som är ny för oss nu, som jag aldrig varit i, det är ju borta hos oss juniorsidan. Och det är ju jättefint. Vad var du säga om halv tre? Fint. Bra. Bra att träna i och även när vi har lirat igen funkar bra. Kul. Nu är det ju väldigt, nu är det ju premiärveckan nu. Mm. Om vi ska backa band lite och snacka lite försäsong, hur har laget tränat? Bra. Vi har, backar man bandet från redan försäsongsmässigt så ligger vi väl framme tycker jag. Vilket sätt då? Och det är ju egentligen, oftast så är det, spelarna är ju oftast väldigt, väldigt skickliga och i det här läget är de väldigt skickliga, men det skiljer en del rent fysiskt. Ja, han är svagare och lite sånt där, men där tycker jag vi har nått väl när man tittar på de tester vi har gjort och så vidare. Och sen tycker jag många av de här unga killarna har tagit jättekliv, så att jag är nöjd. Och vad har du kommit in med till klubben? Vad för tankar och idéer? Ett är väl egentligen när vi började diskutera den här resan igen, så om jag uppfattat Anders rätt och även Dick, så det låter ju som att man går tillbaka till det gamla och hej och att man är bakåtsträvare, men det man har jobbat mot och vill göra som förändring, det står jag också för. Och då är det väl lite grann att man vet vad man får, för att jag står för vissa saker som jag tycker är viktigt och som jag vet att Anders också tycker är viktigt och även Dick tycker är viktigt. Och vad är det som är viktigt? Jo, men överhuvudtaget att vara drivande lag och att våga träna hårt och liksom ligga på och inte liksom hålla på, inte våga träna, inte utveckla. För jag menar, jag är ju en fas, precis som med Jonathan som har J18, att vi är ju spelare som ska uppåt. Då kan du inte vila dem i form. Då måste man ju träna mer än vad man egentligen kanske alla gånger borde göra, men man måste ju våga träna och våga träna hårt och liksom komma förbi det, för ska de ta sitt nästa steg så är det inte i skills utan det är rent taktiskt och många gånger fysiskt. Har ni någon koppling till A-laget i form av att ni ska träna på ett liknande sätt kanske? Vi ligger mycket nära i träningsform och framförallt så spelar vi i stort sett identiskt. Vi försöker verkligen ligga så nära vi kan. Det är väl nog lite små nyanser här där, men det är ju inte det som att just att säga att vi ska spela ett sätt och så spelar jag precis tvärtom, typ 1-3-1 eller sånt där. Det är det definitivt inte, utan vi kommer att spela likadant. Och då blir ju spelet mycket lättare för junisen när de kommer upp till A-lag. Precis. Och hur ser samarbetet ut mellan dig och Jussi Salo till exempel? Hur ofta snackar ni och träffas? Det är ju, nu är de ju inne på Hovet. Innan har det varit dagligen. Men vi pratar ju telefon. Inte varje dag gör vi ju inte. Han hinner ju inte med mig. Nej, men alltså vi har mycket kontakt och sms och man har tränarmöten och vi träffas ner på Håget och sådär. Så att det är väldigt mycket. Vad kan de samtalen handla om? Egentligen är det allt från spelare till hur mår du? Och snacka skit. Men det är såklart att det är mycket hockeysnack där om spelarna och lite såna här olika. Och jag kan ibland tycka att det är skönt att slänga ut lite bollar. Hur ser du på det här? Hur gör ni där uppe? Och ibland så får jag de svar jag vill ha för att jag kanske redan har tyckt på ett speciellt sätt. Och ibland är det så, hur gör ni här? Och då gör vi så här, ja, det är bra, då ska jag ta med mig det. Och så vidare. Och sen har jag ju samma dialog även med Jonathan såklart. Jag har inte då gjort. Du sa att vi ligger bra till i försäsongen. Hur har det gått i träningsmatcher vi har spelat? Det har varit ömsom vin, ömsom vatten, som det också kan vara. Men jag tycker ändå att vi har tagit de stegen jag har velat se. Jag är inte den tränare som tycker att det är inget viktigt att vinna på försäsongen. Utan för mig är det bara skitsnack. Jag vill vinna alla matcher och det har vi inte gjort. Men däremot så har vi då försökt hitta något positivt i de matcherna där vi har förlorat. Att det finns väldigt mycket i det som vi har jobbat med över tid som ser bra ut. Och sen har det varit saker som vi har inte riktigt nått fram. Nu har vi börjat nå fram dit vi vill. Jag tror ju att det är en längre process än att vi är ju inte klara, tycker jag. Och det bygger lite på att jag tycker att det är för korta istider. Det vill säga att vi har tillräckligt mycket is, men jag vill ha längre is. Jag vill ha längre is att jobba med. Jag vill ha längre is att jobba med killarna. Det låter precis som att jag lägger ut någon nu. Det gör jag inte. Jag är mycket medveten om vad vi lever i för värld. Men i och med att du ställde frågan så tänkte jag att då svarar jag. Men i övrigt så börjar vi faktiskt ta oss, tycker jag. Vi börjar få en riktning på det. Och det känns bra. Ja. Både du och Patrik Gossi, din assisterande tränare, är ju nya för i år. Mm. Vad kan du säga om din assisterande tränare?
Ja, jag känner honom väldigt väl. Första gången var väl han 15-16 någonting tror jag, i 18 AIK. När jag ramlade in här och väldigt, väldigt duktig. Han var väldigt duktig, han slutade ju alldeles för tidigt som spelare. Såklart, det gjorde han definitivt, men han ledsnade ganska rejält. Och jag har haft honom olika svängar, både på i allettan och som junis. Han får nog bestämma sig hur långt han vill gå. Han kan gå hur långt som helst. Han har ju väldigt mycket kunskaper, som, både som tränare. Han har även mycket fys, men han har bra idéer och vågar driva. Och sen har han en tydlig spel i det. Hur han vill spela. Hur kompletterar ni då? Ja, det är det jag tycker är mest roligt. Det är ju inte alls kopplat till ålder, i och med att jag är mycket äldre än vad han är. Men det som är intressant är att han vet hur jag fungerar och att jag vill ha feedback och jag vill ha en återkoppling. Och han ser aldrig det om han tycker på ett annat sätt, att det är något obekvämt. För han vet att jag kommer ju köpa det direkt. Är det bra grejer, då tar jag det direkt. Och då gör vi det. Och för jag har försökt när vi var i Södertälje och jobbade att få ett... Går det åt helvete, då är det jag som är ansvarig. Går det bra, då är det vi som gör det tillsammans. Och då är det bra saker han lyfter, då lyfter vi honom på det. Det är min grej. Men ansvaret blir strikt om det går åt helvete, då är det mitt fel. Då är jag som är ansvarig. Så att jag försöker få honom att förstå det. Och det tycker jag, det tog ut typ en vecka så var jag han med på det här. Så att han är väldigt kompetent. Jag är väldigt nöjd med honom. Och hur är er syn på just ishockey? Hur ska vi spela? Först och främst var ett spelande lag. Och försöka ha pucken mycket mer än vad motståndarna har. Och det här kan ju bli mycket klyschigt sådär. Men, ja, det är många som vill ha det. Jo, det är ju så. Och sen är det här med hårt jobb och vi ska ta tillbaka pucken väldigt fort. Och, så här. Och det kan du ju fråga vilken tränare som helst. De säger ju likadant. Men de är så här konkreta. Vad ska... Vi kommer försöka stå... Ja, vi har en utbildningsplats där vi är. Och jag ska försöka jobba och utbilda spelare. Vilket jag tycker är väldigt roligt. Och någonstans måste det både finnas ett tålamod och att vi någonstans står upp för det tålamodet också gentemot spelarna. Att det är tillåtande miljö. Du blir inte straffad utan det är på't igen. Och har vi nu, vilket vi har, en tydlig spelidé, då blir det någonstans att det blir tillåtande. Och den vill jag stå för, att vi är ett tillåtande lag. Sen måste man ju också värdera det. När gör du? Det är ju det som är den stora grejen med det här. Tekniskt och spel, alltså det finns ju hur mycket talang som helst. Det gäller ju bara att försöka få dem att sortera det här. Var gör jag mina skills? Var gör jag det inte? Det är inte okej att göra när man kommer upp, vi säger mellan linjerna eller offensivt. Och så här. Var gör vi nu istället? Och det är ju lite tjusning med juniorhockey. Ibland blir det väldigt fräsigt och ibland så bara, vad fan är det som händer? Men det ingår ju lite grann i vårt uppdrag. Så att det tycker jag försöker jobba med. Tycker att det finns redan nu några spelare som knackar på dörren för att få åtminstone träna med A-laget? Ja, det är ju många som helst som har gjort det redan. Gjort det jättebra. Robin är ju uppe nu igen. Och Falken är ju uppe. Eken är uppe. Gör det jättebra, tycker jag. Och det är ju flera som har varit och tränat med dem. Och de gör det bra. Så att det är några till som vi ska vänta in lite och ha lite tålamod med, som står och knackar, som är väldigt, väldigt, väldigt duktiga. Vad tar du helst, att i SM-grupp på juniorsidan eller att du lyckas slussa upp, säg 10 juniorspelare till A-laget? Det är en jävligt ful fråga det där, tycker jag. det är klart att SM-guldet är ju fantastiskt kul. Men om man hårdslår det, då är det mitt eget ego. Såklart, för jag har SM-guld och jag vill gärna ha ett till. Men någonstans i mitt uppdrag så står det att jag vill ha upp spelare. Så att jag väljer faktiskt att knuffa upp spelare. Det vore ännu roligare att ha ännu mer spelare uppåt. Och det ingår i mitt uppdrag. Jag vill verkligen försöka. Om inte jag försöker, vem ska göra det då? Och det är på sikt i och för sig. Ser man att AIK slussar iväg upp på många spelare i A-laget. Mm. Många som söker sig. Ja, absolut. Så är det. Så är det. Vi sa det tidigare då, eller i programmet, att det är premiärvecka. Vi har Mora på fredag. Hur går tankarna hos Anders Wiklund? Ja, det blir intressant. Framförallt så tycker jag alltid det är kul när man startar det. För att någonstans då får man gå därifrån. Och det är ju alltid träningsmatcher och hit och dit. Och man vinner den matchen och man är den. Och sen är vilka lag kommer man med. Vilket lag kan de ställa upp med? Vilka matcher har laget där och så vidare? Och jag tycker det är skönt att nu startar vi. Vad är vi? Och så får man börja jobba därifrån. För då får du ju liksom en riktning på det hela.
vad måste vi titta på i nästa steg? Och därför känns fredagen med tillförsikt som det ser ut nu i alla fall. Och det är den känslan. Och den vill jag leva med. Hur tufft är det som juniortränare att man ena dagen spelar med ena laget sen för det andra liksom har ett helt annat i och med att vissa kanske behöver spelas i A-laget? Liksom. Mm. Det vore dumt att ljuga, men ibland är det jävligt frustrerande att man liksom jobbigt. Men samtidigt så vet man att är man uppe och gör sina matcher där, man får sina minuter, man gör det jobbet bra så utvecklas du som spelare. När de väl kommer ner till oss igen, så om de nu gör det, så har det blivit ännu bättre. Och det är ju den känslan vi vill ha. Att vi kommer ju aldrig, och det har jag varit med för länge, jag skulle ju aldrig drömma om att liksom man skulle hålla på och ha något beteende. Utan vi har det lag vi har. Ta de 6 stycken, bra, fine, då gör vi det bästa med de här. För vi har så många duktiga spelare underifrån också. Då får de också chansen att utvecklas. Och de som har varit med underifrån gör det ju galant. J18 är ju jätteintressant de också. De är ju jätteintressant att se på dem. Så att jag är inte det minsta orolig. Och sen får man stryk någon gång, så ja, då är det så. Vi kommer inte vinna alla matcher. Så är det. Men vi kommer att göra vårt yttersta varje gång för att vinna det, oavsett vilket lag vi har. Men vad kan vi förvänta oss av J20? Bra, också en bra fråga. Jag vill tro att vi med det här laget som är rätt ungt faktiskt. Väldigt ungt stundtals. Ska kunna vara med och slåss på bland de 5. Och sen landa i 10. Men var det, om det är någon sanning, det vet jag inte. Mm. Det här ska bli intressant. Och kul att följa er. Ja, det hoppas jag. Kan bidra med någonting. Ja. Stort tack för att du var här. Ja, tack själv. Så ska vi nu också få det senaste i klubben inom kort här. Ja, då är vi tillbaka och då har vi Emma Karlsson här vid min sida som ska gå igenom lite vad som har hänt i veckan rent resultatmässigt. Ja, inte jättemycket spelat. Det var ju J20 som hade 2 matcher i torsdags och fredags. En vinst där mot Brynäs 6-2 och så förlust mot Färjestad 2-5. Och sen spelade damerna också i fredags och vann med 3-0 mot SD. Väldigt trevligt. Och de har ju premiär nu också på fredag. Exakt, mot Djurgården. Ja. På Hovet. Kan du berätta lite kort om den matchen? Ja, precis. Men det är ju bortamatch då, så det är på Hovet det spelas. Och 19.00 är nedsläpp. Entrén öppnar 18. Vill man köpa biljett till matchen så är det biljetter.divhockey.se/divversusaik. I och med att det är Djurgården som är... Ja, precis. Hemmalag. Det blir lite märkligt. Men, och efter matchen så signeras det autografer för de som vill. Och det ska även finnas kiosk och bar öppet. Mm. Så att det blir en festlig fredag skulle jag säga. Kul. Och det finns ju andra nyheter också just på damsidan med STH. Ja, precis. De har ju signat kontrakt nu med SVT och Simor som kommer sända matcherna under säsongen. Och sen har de även fått en huvudsponsor i form av DHL. Så väldigt kul att se den, vad ska man säga, framgången. Eller, Och de som inte kan se matchen på plats på fredag kan ju alltid streama den på simor.se. Precis. Nu har vi också i veckan, onsdag på släpptes det biljetter till hemmapremiären för herrarna. Mm, precis. Vita hästen. Jajamän, stämmer. Så att där är det bara gå in på aik.ebiljett.se, är det va? Nu. Punkt nu. Och där har vi biljetter till premiären då, den 18. I övrigt då, så kan vi även berätta att vi har varit på besök hos 2 skolor. Mm, exakt. Vi började på Novia Engelska skolan i Liljeholmen. Där vi var med Porsberger och Blidstrand på fritids. Mycket uppskattat, utomhus. Så att det var stenarna flög och det var, herregud. Men det var roligt var det. Och sen häromveckan så var vi i Bandhagens skola. Och höll i idrottslektioner för årskurs 4. Också det är mycket uppskattat. Där hade vi med oss Johanna Lagus från damerna. Så hade vi med oss Jakob Svensson, Emil Aronsson och Oskar Rugge. Kan du berätta lite kort om vad det här skolprojektet handlar om? Nej, men det är för att vi ska berätta för de yngre barnen hur viktigt det är att röra på sig och framförallt hur roligt det är. Inte bara att spela hockey utan bara att röra på sig och vara del av ett lag. För det är ju lite som att gå i en klass. Du ska ha bra relation till dina lagkamrater och klasskompisar och få alla känna sig välkomna. Så att vi är ute i skolan och föreläser lite om det.
och just varför man ska röra sig. För att man mår bättre, sover bättre, kan koncentrera sig bättre. Så att, ja, men viktig grej att berätta om, känner vi. Och efteråt så spelar vi såklart landhockey och låter precis. Barnen även ta selfies och få skriva autograf. Exakt, det är viktigt att ha det lilla extra roliga där i slutet efter föreläsningen. Och om man vill att antingen om man är liten och ser det här programmet och vill att barnen ska, eller AIK Hockey ska besöka sin egen skola, eller om man är lärare som ser det och vill att man ska komma förbi, hur gör man då? Då mejlar man till mig, emma.karlsson@aikhockey.se. Och så skriver man att hej, vi vill gärna att AIK kommer hit och föreläser. Så får vi sy in det under säsongen så att vi kommer ut och besöker. Mm. Och om vi ska titta framåt lite då, vad händer nästa vecka? Kommande matcher? Jo, då spelas det med lite mer. Det är ju premiärhelg, ska vi säga. J18 spelar på söndag 15 mot Nacka. Premiär för dem. J20 börjar på fredag 13 mot Mora. De kör en liten dalahelg där, så de möter Mora på fredag och lördag. Och sen spelar de mot Leksand på söndagen. Så de drar igång för fullt. Och så har vi damerna då, som vi sa, 13 mot Djurgården borta. Och sen spelar de även borta mot Linköping på lördagen. Och ja, damernas matcher går ju då alltså att se på Simor eller på SVT. Så att vi printar in det så att vi lär oss. Ja, ja men grymt. Tack så mycket. Och tack för att ni kollade, så hoppas vi att vi ses nästa vecka. Det gör vi. Hej.